Nu. Ja, det är trevligt att vänstern är på plats som vanligt. Jag gör som jag brukar. Hälsa dem välkomna också. Det är kul att se så många nationalister på plats. Det vi kan konstatera om vänstern är att de i huvudsak består av unga människor. Och jag repeterar det jag sa förra gången. Det finns ju en sån här talesätt att är man inte socialist när man är ung, ja, då har man inget hjärta. Blir man inte konservativ när man är gammal, då har man ingen hjärna. Och vad säger det om liberaler? Ja, det säger ju det mesta om dem. De flesta av dem som står där borta kommer någon gång att komma till insikt. För de blir också vuxna någon gång. De kommer också behöva betala räkningarna någon gång. De kommer också behöva ta lån för att inte behöva bo i mångkulturen. Nu är ju många av de här säkerligen barn till journalister och andra personer i den urbana övre medelklassen. Det står att, socialism, det är deras liv, deras livsstil. Men jag vet inte, står de i brödkö de där verkligen? Det är högst tveksamt. De är väl och dricker kaffelatte med mamma och pappa på helgerna mest troligt. Sverige är svenskarnas land. I den svenska fosterjorden vilar benen av våra förfäder. Och på den svenska fosterjorden trampar våra barn med sina fötter. De som en dag ska ta över efter att vi har dött. Det är den naturliga cykeln. Sverige, det är alla svenskarnas land. De döda svenskarnas land, de levande svenskarnas land och de ännu icke födda svenskarnas land. Det är våra förfäder som har blött för våran frihet för att vi ska ha ett eget land. Och kommer man till Sverige, då ska man anpassa sig eller åka hem. Och det gäller både de med uppehållstillstånd och de med medborgarskap. Jag kommer inte inleda med att prata om invandring, utan jag vill att vi blickar ut lite grann och ser till omvärldsläget. Vi lever i en allt mer orolig tid. Vi har olika imperialistiska stater, både USA, Ryssland med flera, som på olika sätt tar sig rätten att invadera och bomba olika länder runt om i världen. Och jag sa det, att det här landet, det är vårt på grund av våra förfäders uppoffringar. De har gett sina liv för det här landet. Samtidigt som vi har politiker som i decennier har rustat ner den svenska försvarsförmågan. Vi hade en av Europas starkaste krigsmakter. Och den förödde såväl socialdemokratiska som borgerliga regeringar. Och de här politikerna, de har mage idag att stå och göra sig lustiga över svenska nationalister. De kritiserar oss. Det var vi som under årtionden, och då pratar om hela den nationella rörelsen, årtionden har krävt att svenska försvarsmakten ska rustas upp. Att vi ska ha kvar civilförsvaret. Det här har alltså Socialdemokraterna, Moderaterna och alla andra PK-partier rustat ner. Men nu helt plötsligt, nu ska man rusta upp igen. Vi såg ju Socialdemokraterna stod och lovade att nu ska vi gå mot 2%-målet. 2% av BNP, det är inte alla som vet vad det är. Jag tänker inte stå och förklara vad det är här, för då får jag stå väldigt länge här och förklara. Det är väldigt mycket i alla fall, för de som inte är insatta. Väldigt mycket pengar. Mm. Det går 2 dagar. Försvarsmakten kommer in med en förfrågan om att vi behöver minst 4 miljarder för att snabbt få upp försvarsförmågan vad gäller stora brister som finns. Och vad gör Socialdemokraterna då? Bara dagar efter man har stått och pratat om hur viktigt det är att vi ska rusta upp och rusta upp snabbt. De ger hälften. Hälften! Samtidigt som de öser pengar över lyxmigranter från Afghanistan. Åldersfuskande migranter från Afghanistan. Samtidigt som de öser pengar över korrupta EU-byråkrater i Bryssel. Samtidigt som de öser pengar över utländska storbanker för att rädda en totalt havererad eurozon. Ni vet, EMU som Sverige inte ens är med i. Det ska vi betala för. Och precis som Gustav gick igenom här, man skuldsätter våra barn för att rädda korrupta byråkrater och den korrupta globala finanseliten.
pengar som skulle behöva läggas på såväl försvarsmakten som välfärden och på att sänka skatten för vanliga människor. Så valet 2022 blir annorlunda på många sätt, men det gäller nog att påminna såväl socialdemokrater som moderater och andra personer om att det är de som har försatt oss i en situation där vi inte har den starka krigsmakt vi en gång hade. Men med det sagt, skulle det vara så att något land överhuvudtaget överväger att anfalla Sverige, och då slåss vi också såklart till sista blodsdroppen om så krävs, för det är det svenska nationalister gör. Och här finns det också undersökningar som tydligt visar det. Att det är nationalister som är de som är beredda att slåss om det skulle behövas. Samtidigt som, inte en majoritet men väldigt många, i alla fall en väldigt stor minoritet inom de andra partierna, att de vill inte slåss. De vill inte slåss. Det är sån oerhörd otacksamhet mot tidigare generationer. Man spottar på sina förfäders grav med den inställningen. Och jag tänker framförallt på Kalle Schulman, hur man uttalar hans namn, ni vet vad jag menar, sitter i Sveriges Radio och uttalar sig och menar att jag skulle inte slåss om Sverige blir angripet. Jag skulle sticka härifrån, för Sverige är ett land med dåliga värderingar. Det var som någon skrev, det här landet har vanstyrts av politiker i årtionden. De har bedrivit en politik vi nationalister inte tycker är bra. Och det tycker vi verkligen inte. De har förstört väldigt mycket som var bra med Sverige. Men ändå är det vi som är de som är beredda att stå upp och försvara det här landet om så krävs. Och det är skamligt att se den här typen av kulturpersonligheter uttala sig på det här sättet. Men låt mig vara tydlig. Skulle en sån som Schulman välja att fly om det blir krig, ja då ska vi se till att göra honom statslös också, för då ska han inte ha kvar sitt medborgarskap. Och så har vi en NATO-debatt i Sverige nu. För det viktigaste för borgarna, det är inte att vi ska rusta upp vår försvarsmakt. Det är inte att vi ska stärka försvaret så vi kan skydda oss själva. Nej, vi ska gå med i NATO. Det är väldigt viktigt. Det räckte visst inte att krypa för byråkraterna i Bryssel. Utan man ska krypa ännu mer för imperialisterna i Washington. Och det är också en stor skillnad mellan nationalister och de andra partierna. Att vi kryper inte för någon. Vi kryper inte för någon utländsk makt. Ingen stormakt. Vi vill bygga Sverige starkt och vi vill bygga Norden starkt. Därför att tillsammans kan vi bli en ekonomisk och militär storspelare i vår egen region om vi vill. Men det vill såklart inte globalisterna. Därför säger vi klart nej till NATO. Vi kommer aldrig svänga den frågan. Vi kommer inte att alliera oss med Turkiet som har bedrivit det som kallas för hybridattacker. Det är Vitryssland och Ryssland gjorde mot EU, där man skickar illegala migranter in mot gränserna, försöker smuggla in dem. Det har Turkiet också gjort. Ni vet, det här stora NATO-landet. Ska vi alliera oss med någon som bedriver subversiv krigföring mot oss? Svaret är självklart nej. Många av de kriminella klanmedlemmar vi har i Sverige har smugglats hit utav den turkiska regimen. Och de vill Moderaterna alltså alliera sig med. Men det är väl inte så konstigt, för Moderaterna har ju själva öst in tusentals IS-terrorister, kriminella klanmedlemmar. Ni vet, de här klanmedlemmarna som polisen har pekat ut som systemhotande. Alltså Moderaterna har ingen trovärdighet kvar. De skrotade värnplikten, skar ner försvaret och nu tycker de att svenska folket ska lyssna. De har varit naiva som barn. Naiva som barn. Och nu är det dags för dem att sätta sig ner, tiga och anteckna och lyssna på dem som har sett utvecklingen, hur den ser ut. Vi som har förstått att inte importera interna problem i ett läge där omvärlden blir allt osäkrare. Och till massinvandringen, för den fortsätter den också. Och inför valet så pratar många om att det finns två block. Ett rödgrönt, väldigt splittrat block. Och sen då det här konservativa, inte konservativa då, vilket jag såklart menar med det där blocket, en blandning utav
olika grader av liberaler. Som då påstår att med oss så kommer vi få en ansvarsfull migrationspolitik. Det påstår det här konservativa blocket. Okej. Kommer ni ihåg vilka som vann budgetomröstningen förra året i riksdagen? Vilket block vann budgetomröstningen förra året? För någon som kommer ihåg det? Moderaterna, precis. Moderaterna, Sverigedemokraterna och Kristdemokraterna. Deras gemensamma budget, det är den som styr Sverige nu. Tror ni invandringen har minskat? Nej. Är invandringen stoppad? Nej. Och då kommer det finnas någon som försöker vara lite teknisk och säga att man kan inte stoppa invandringen med en budgetmotion. Jo, det kan man visst göra, därför det går att detaljstyra vad pengarna ska gå till om man så vill. Man kan tydligt skriva in att vi ska inte hantera några medborgarskapsärenden under det här året. Alltså nolla antalet medborgarskap som delas ut i Sverige. Vet ni hur många medborgarskap som har delats ut på grund av Moderaterna, Sverigedemokraterna och Kristdemokraterna? Över 12 000 medborgarskap har delats ut till utom europeiska invandrare. Lyxmigranter från Syrien och Afghanistan. Under de här två första månaderna det här året som då styrs utav den här budgeten. Där har ni Sverigedemokraternas så kallade lyckade förhandling med Moderaterna och Kristdemokraterna. 6 000 uppehållstillstånd, för det stoppar man inte heller. Och efter valet, då är det EUs miniminivå som gäller enligt Sverigedemokraterna, Moderaterna och Kristdemokraterna. Då ska alltså Ylva Johansson, den gamla socialdemokraten som är ansvarig för migrationsfrågor, diktera svensk migrationspolitik. Och det är inte annat än ett stort svek. Och jag tänker inte hålla igen längre. Sverigedemokraterna har övergivit precis varenda fråga. Man har svängt i EU-frågan. Man svängde om homoadoption. Man svängde om NATO. Och man har svängt i massinvandringsfrågan. Man struntar i allt det här nu. Det enda som är viktigt, det är att vara vid maktens köttgrytor. Alternativ i Sverige skulle aldrig någonsin gå in i ett förhandlingsrum med ett annat parti om de inte redan innan har medgivit att vår återvandringspolitik ska gälla. Vi behöver skicka hem hundratusentals, kanske upp mot 1 miljon lyxmigranter från Sverige som har kommit hit för att gå på bidrag, som har kommit hit för att begå brott eller som vägrar anpassa sig. Därför att det här är Sveriges land. Det här är svenskarnas land. Och de här ungdomarna här borta, för socialister, de pratar sig alltid som varm om välfärden. Deras politik, den socialistiska och den borgerliga politiken i armkrok, har smulat sönder välfärden. Inte bara på grund av invandringen ska tilläggas, men mycket på grund av invandringen. På grund av dem där borta och deras åsikter så dör det idag svenska barn. På grund av den överbelastade sjukvården. Självklart har borgarna ett stort ansvar här också. Men de här champagne-socialisterna, kaviar-socialisterna är i allra högsta grad delaktiga i att det dör svenska barn på grund av den överbelastade sjukvården. Och det är framförallt som de här utmärkes för. Vi har hela den här Greta-rörelsen, miljörörelsen, det ska vi inte säga, för en miljörörelse skulle vi behöva i Sverige. En riktig miljörörelse och inte en klimathysterisk rörelse som går återigen det globala storkapitalets ärenden och göder deras vinst med våra skattepengar när man bygger vindkraft som är subventionerat på olika sätt. Och vad har det här inneburit? Det finns svenskar idag som knappt har råd eller inte har råd att värma upp sina hus. Det finns de som har frusit under vintern på grund av den socialistiska klimathysterin. Det kommer att bli dyrare med mat idag. Det slår också mot de minst bemedlade på grund av en socialistisk klimathysterisk politik. Man har smulat sönder svensk energiförsörjning som liksom Försvarsmakten var en av de absolut mest robusta i Europa en gång i tiden. Den har fullkomligt smulat sönder på grund av att man går multimiljardärers ärenden. Där har ni socialismen avklädd och tydlig.
Det spelar ingen roll vad de här partierna säger, vare sig det är från höger eller vänster, och då pratar vi den gamla högern, den gamla vänstern. Vad de än säger så går det bara ut på en enda sak, och det är att berika sig själva och berika utländska krafter på ett eller annat sätt. Men det finns nu en riktig opposition som växer sig allt starkare. Som Gustav är inne på, det finns en opinionsundersökning som tydligt visar att 10% av svenskarna skulle mycket möjligt vilja rösta på oss. Och det finns många som säger så här, nej, men jag röstar på det minst dåliga, jag röstar på Sverigedemokraterna. Men det räcker att hälften av dem nu som överväger att rösta på oss faktiskt gör det, så är vi inne i riksdagen. Och vi har gjort undersökningar tidigare också som pekar på just det att många är oroliga att det är en bortkastad röst. Ja, men ska ni rösta för tusentals, tiotusentals nya medborgarskap till utom europeiska lyxmigranter och klankriminella? Är det värt att lägga sin röst för en sån politik? Vill man rösta för EUs miniminivå som kan vara allt från 10 000 per år till kanske 100 000? För det vet vi inte, det beror på vad EU tycker. Eller vill man rösta nationalistiskt för en återvandringspolitik? Vi pratar inte längre om invandring, utan återvandring. Då är alternativ Sverige alternativet. Vill man lämna EU, då är alternativ Sverige alternativet. Vill man förhindra ett NATO-medlemskap, då alternativ i Sverige partiet ni ska rösta på. Vill man ha en stark försvarsmakt, då är det vi som man ska rösta på. Och vill man förhindra den här välfärdskollapsen och stärka svensk välfärd, se till att vi får en trygg energiförsörjning, och då är alternativ för Sverige det partiet man ska rösta på. Och som avslutning ska jag såklart citera den gamla socialdemokratiska statsministern. Ni vet det som jag blev anmäld för hets mot folkgrupp tidigare. Sverige åt svenskarna, svenskarna åt Sverige. Nu kör vi! Hej då till Sverige, det är dags att åka hem. Texas!